Hej, välkommen till den här genomgången. Jag har tänkt att jag ska gå igenom alla avsnitt i matematik M1C, skriven av bland annat Jonas Hunnesson heter det. Och då börjar vi med kapitel 1. Och de har ju börjat med den här. Kapitel 1 handlar om aritmetik bara. Så det är inte så hög matematik. Men det kan vara knepigt därför att alla grunden som du kommer att lära dig i kapitel 1 kommer du använda i andra kapitel och resten av dina studier i matematik. Alltså 1C, 2C, 3C, matte 4 eller matte 5 eller högre matematik på högskolan, inte högstadiet. Okej. Vi kan inleda den här genom att ge dig idé vad som finns i den här kapitlet. Vi kan börja med den här. Du får pausa läsa den, men om du har boken med dig så pausa. Eller läsa i boken. Den är i sidan 6, sidan 6. Så allting som, om jag är din lärare, jag kommer att titta på det här målet här då, när jag ska göra provet och så tänker jag att jag ska testa dessa. Och sen finns också begrepp som du kommer att kunna lära dig i den här kapitlet. Det är jättemånga begrepp. Några av dem kanske du vet redan vad de är. Men några kanske är ny för dig, så leta efter vad de betyder. Finns de i boken också? Så när jag går igenom dem så jag ska precisera dem. Vilka är de eller definiera dem på något sätt. Okay. Först som inte ingår egentligen i självaste saker som du ska göra. Det finns ingen inga uppgifter om detta. Men verkligen viktig information. Till exempel mängden av tal delas in enligt nedan. Vi kan dela tal. Alla tal är ju oändliga, men vi kan talen som är till exempel naturliga tal betecknas av enso. Är ju alla bara som från noll till oändlighet. Jag brukar inte skriva noll först. Jag brukar skriva lite utanför nollan där. Därför att naturliga tal skulle komma naturlig. Förekomma naturlig. Alltså när du börjar räkna. Det ska vara 1, 2, 3. Man börjar inte med 0, 1, 2, 3. Men nollan kommer ju när du säger 10, 20 och sånt. Då kommer nollan, så ingår i den. Och sen större än naturliga tal. Det här är jättestort redan. Miljarder, triljoner, biljoner och sånt. Okej, okay. Men vi har också ännu större än den. Det betecknas av zeta. Den här är naturliga tal. Zeta är alla negativa. 0 och alla positiva, så ser du varför den är mycket, mycket större nu. Okej, så väldigt stor nu. Heltal, den här heter heltal på engelska, om du kommer att läsa sen engelska. Matematik, den heter integers. Okej. Och sen om du kan sätta upp två tal som blocktal, så heter den rationella tal. Så till exempel vi har en halv, en tredjedel, en fjärdedel och mer. Det heter den rationella tal. Okej. Därför att de insåg att mellan två tal är ju jättemånga tal. Det kan du göra också med decimaler och sånt. Men det finns sådana som man kan inte
irrationellt. Man kan inte express, heter det på engelska. Man kan inte visa som brocktal. Du kan inte göra det. Då heter det irrationella tal. Och exempel på den som du kommer att se mycket av är det roten ur 2, till exempel roten ur 3. Och sen det finns också som kallas pi. Och sen det finns också som kallas e. Och jättemycket. Okay. Då irrationella tal heter de. Och sen, den som är störst av alla i den här, som ingår i den här mängden, är ju reella tal. Så ingår n, z, q och irrationella tal. Rationella och irrationella tal. Den här kallas vi på för reella tal. Okej. Så om vi skulle tänka, det finns två tal som du kommer att studera. Jag är säker på att du kommer att göra det därför att du har valt C-spåret. N är ju reella tal. Och imaginära tal. Okej. De är lika stora. Eller, ja, de är lika stora. Den som du kommer att studera i matte 1c är bara reella tal. Men du vet att du kommer att studera också imaginära tal så småningom. Så, under den finns naturliga tal, hela tal och irrationella tal och rationella tal. Och sen imaginära tal lika stor. Och om man blandar dem allihopa, då heter den komplexa tal. Så det största av alla är ju komplexa tal. Så den som du har studerat hittills är det bara en liten del av alla tal, alltså reella tal. Och då säger jag välkommen till dig. Jag ska gå igenom det nästa sen, implikation och ekvivalens. Ha det så bra och välkommen till kursen. Vi ses. Hej då.